Ja, Christian Alfredsson på 90-avdelning. Det var ju jädrigt kul det här med skolfederation. Fantastiskt! Ni har gett mig otroligt massa jobb och det är dessutom inte roligt jobb. Det är helt värdelöst, det är tråkigt jobb. Det håller ordning på data och vara noggrann. Visserligen har vi fått allt det här. Effekten där ute, vi har en arena för lärande kallar vi den. Alla har en inloggning, det är bra säkerhet. Jag har ingen koll på skyddad identitet för jag jobbar på IT så det antar jag att vi har löst. Och det är smidig administration. Vi skickar ut grupper överallt. Och vi minskar den administration som behövs för lärarna. För man ser det man har tillgång till. Men det är ju inte kul att tillhöra IT-avdelningen. Titta här, här kommer Jonathan, skäggig kille här, kommer med lite krav. Och vi har verksamhet som kommer med krav. Och så säger de, koppla ihop det här Christian. Ja, då gjorde jag en liten bild hur vi ska få ihop det. Det här är ju ett elände. Här tror vi att Skolfederation löser en enkel inloggning. Nu ska vi behöva skicka användardata mellan systemen. Och det här är bara ett axplock. Vi har 4 system och ni ser 1 av dem. Dessutom sitter det inte ihop så snyggt som det här. Så det är ju superolika. Jag har gjort en förenklad bild här. I och med att jag kommer från IT så tänkte jag får förenkla det här som jag... Ja, jag gillar ju den här. Titta här. Superenkelt. Vi har Alvis. Där finns elevdatat. Sen ska du upp till en metakatalog. Du ska ut till arenan. Vi ska ha lite Google. Vi ska ha lite dugga för examination. Och vi ska in i en lärplattform. Och så skulle vi ha in 19 olika läromedel också. Eller vad sa ni? Som ska bara vara exakt till den klassen. För den vill ha det och inte den. Det tog 10 dagar för oss att göra det här eländet och förstå vad Alvis innebar. Hur den skickade användardata till en liten standard som heter IMS Enterprise. Varje sån här pryl tar massa tid. Här har vi nästa. Titta hur mitt användardata ligger uppe i katalogtjänsten. Och arenan kopplar med katalogtjänsten. Och sen ska vi skicka iväg... Det här är till dugga. De vill ha en sån här fil med lite grupper och lite attribut. En textfil. Ni anar ju vad kul det var den dagen och de bestämde sig för att elevgrupperna skulle innehålla ett komma. Då rasar systemet för ingen kontroll på grejerna. Och så här ser det ut V-klass. Det är inte igång för jag har skickat över personnummer med koppling till Gmail för att jag ska kunna lämna in via Google Mail. Det här tar lite tid för mig och mina kollegor. Det är inte så jädra skoj. Och hur ska jag ha ordning på mitt data? Ska jag garantera det? Vi har det väldigt bra. Vi har metakatalog med ett masterdata som skickas ut åt alla möjliga håll. Men det ger inte den optimala ordning och strukturen som vi vill ha. Vi vill kunna ta tillbaka data och hit och dit. Ser ni eländet? Vi är grymt smarta på IT kan jag intyga då som förstår oss på det här och gör att det här goa lätta blir bra. Men det är ju inte kul. Hur löser man det här, Palle? Jag berättar. Ja.